veckoafton. Sjöfolksförbundet har ikväll stoppat en holländsk lastbil i Helsingborgs hamn och hindrar den nu från att lämna Sverige. Orsaken är att lastbilen har levererat blöjor till leksaksföretaget Toys R Us som facket har satt i blockad. Lastbilen stoppades först i Limhamn och senare i Helsingborg där den nu står. Genom att leverera blöjor till Toys R Us har föraren brutit den blockad som leksaksföretaget står under. Och som en sympati åt Hjärtelhandels vägrar Sjöfolksförbundets medlemmar att transportera den holländska lastbilen till Danmark. Well, I think that first place they should have informed me better, you know, what was really going on. Han har fått information på tyska av våra strejkvakter att det gäller blockad för Toys R Us. Stod det där också vad som skulle hända honom? Nej, det stod att vi blockerar företaget och blockaden som man ju känner till bland åkare och transportörer över hela Europa. På chaufförens begäran har polisen i Helsingborg idag varit på plats. Men de konstaterade att det var en facklig konflikt som inte polisen kan lägga sig i. I think they got the wrong guy to make a victim of it. Det är inte handel och åkaren, det är ju Toys R Us som vi slåss mot. Och så Bosnien. Bosnien-serbernas ledare Radovan Karadzic antydde ikväll att fler av de tillfångatagna FN-soldaterna snart kommer att friges. Imorgon kommer besked om de 144 fångarna, sa Karadzic. EUs nya Bosnien-medlare Carl Bildt hade idag i Luxemburg sitt första möte med EUs utrikesminister. Han betonade att den första punkten på dagordningen är just frigivningen av FN-gisslan. En hjälpkonvoj från FN kom idag till Senica i Bosnien. Konvojen som består av tyska och danska förare ska imorgon fortsätta till Sarajevo där hjälpbehovet blir allt mer desperat. Halva lasten ska gå till serberna. Om konvojen når fram så blir det den första hjälpsändningen till Sarajevo på en månad. I det amerikanska försvarshögkvarteret Pentagon hölls idag den officiella mottagningsceremonin för den räddade F-16-piloten Scott O'Grady som höll sig gömd i skogen i 6 dagar i norra Bosnien sedan hans plan skjutits ner av serberna. USAs högsta militära ledning liksom presidenten Bill Clinton deltog i ceremonin för USAs senaste hjälte. Finansminister Göran Persson presenterar idag regeringens så kallade konvergensprogram som ska visa hur Sverige ska klara EUs krav för medlemskap i en valutaunion. Enligt Göran Persson krävs det ytterligare 16 miljarder kronor i budgetförstärkningar. Och om det sparmålet genomförs så räknar han med att Sverige klarar kraven. Centern, KDS och Miljöpartiet stöder programmet. Hela SAS flygtrafik lamslogs idag igen sedan förhandlingarna mellan piloterna och företaget brutit samman. Över 50 000 passagerare drabbades. I övermorgon på onsdag händer samma sak igen om inte parterna hinner komma överens. Och nu gror missnöjet bland andra yrkesgrupper inom flyget med vad de anser är en lyxstrejk. Om det är någon yrkesgrupp som borde ha råd att själva flyga i första klass så är det SAS-piloterna. Villkoren för kaptenerna är guldkantade. Per månad i genomsnitt 58 000 i lön och upp till 8 000 i traktamenten. Och de jobbar högst hälften så mycket som vanliga löntagare. Precis som i övriga Europa. Och det illustrerar också just den här branschens speciella situation. Det är en nyckelgrupp, det går inte att flyga utan piloter. En konflikt får direkt konsekvens för tredje man. Det har länge varit en bristvara. Och alltså så går det då att har man en position som gör att det går att förhandla fram lite speciella villkor. Det var minst sagt dött idag på Karlstad flygplats. För markpersonalen fanns inte mycket att göra utöver att boka om resor och reta upp sig på pilotstrejken. Som markanställd så tycker vi att det är lite grann av en lyxstrejk. Vi har inte särskilt mycket förståelse för det egentligen. Björn Dahlström tjänar 13 500 kronor i månaden efter 10 års anställning på SAS. Det är en knapp fjärdedel av vad de svenska flygkaptenerna har i genomsnittslön. En lön som piloterna nu strejkar för att höja med 6%. Men det är markpersonalen som får ta emot flygkundernas vrede över att planen står still. Det är vi som finns på marken som får ta hand om alla passagerare som då inte kommer med. Boka om. Det är dagligdags att folk skäller ut oss efter noter i stort sett eftersom det är mycket. Folk blir besvikna, man kommer inte fram dit man ska.
Idag inleddes rättegången mot den nu 69-årige svensk som greps i Thailand för 2 år sedan misstänkt för att ha utnyttjat en ung thailändsk pojke sexuellt. Mannen riskerar 4 års fängelse och domen väntas bli vägledande för omvärlden. Han ser ut som vilken svensk pensionär som helst, men det är han som sedan 2 år tillbaka är pedofilen, sexturisten från Sverige som greps på bar gärning på ett hotellrum tillsammans med en 13-årig pojke. Idag möttes de båda i rätten. Den åtalade är samlad och behärskad när åklagaren inleder förhören med honom. Är du intresserad av småpojkar? Sexuellt? Det beror på vad du menar med småpojkar. Jag har tidigare inför polisen sagt att jag har ett intresse för äldre tonåringar. Ja, menar du att detsamma gäller idag, att det är just äldre tonåringar som är sexuellt intressanta? Jag vill inte överdriva det sexuella i frågan. Jag tycker att de är kul på något sätt. Alltså, de är ofta väldigt glada och går påaktiga och jag tycker det är kul att bjuda dem på mat, bland annat. Den åtalade hävdar att han inte visste att pojken var minderårig, men erkänner utan omsvep att unga pojkar är lockande. Det här är första gången en sexturist kan åtalas och ställas inför rätta. Ja, det betyder oerhört mycket, alltså både nationellt och internationellt. Först nationellt så är det en markering till svenska medborgare, att en markering att nu åker ni inte längre till Sydostasien och utnyttjar barn. Därför gör ni det och inte straffas där, så kommer ni straffas här hemma. Stockholmspolisen har gjort ett av sina största amfetaminbeslag hittills. Det handlar om 20 kilo amfetamin som har tillverkats i Polen. Narkotika värt miljontals kronor på marknaden. 3 män med utländsk härkomst har häktats. Männen ingår i en liga som polisen har kommit på spåren under det senaste året. Sammanlagt har ett 10-tal personer häktats eller dömts, och cirka 55 kilo amfetamin har beslagtagits. Men polisen tror ändå inte att det här får någon varaktig effekt på tillgången av amfetamin i Stockholm. Världens främsta rymdspecialister är just nu samlade i Stockholm för en sommarskola kallad Internationella rymduniversitetet. I år är det Tekniska högskolan i Stockholm som står värd. Pampigt värre var det när studenter från 28 länder tågade in för invigningsceremonin. De är handplockade, särskilt framgångsrika inom sina respektive fack. Rymduniversitetet är tvärvetenskapligt. Så här deltar allt från ingenjörer och läkare till jurister. Om 15-20 år är det de som leder utvecklingen i rymden, tror man. The people that will graduate from this summer school here in Stockholm will be part of the people that will design the space activity of those years. They will be the one that will decide what should be done in space, what will be the priorities in space activity of the world. Att invigningen skedde i en miljö där regalskeppet Vasa väl mer representerar teknisk katastrof än framgångsrik utveckling avskräckte inte entusiasterna bakom rymduniversitetet. Stockholm has been a very for the size of the country, it has done tremendously well. It has taken a leadership role in small satellites and small launchers through Saab and through Volvo and through many of the corporations here, and has done a fantastic job. Och nu är vi framme vid vädret. Dagens moln och regnområde över södra Sverige försvagas och drar imorgon bort över Finland. Och innan ett nytt hinner fram senare på dagen så blir det i Götaland och Svealand i stort sett uppehåll imorgon och lite varierande molnighet med solglimtar. I norra Sverige fortsatt övervägande vackert väder. Dagstemperaturen kommer ligga mellan 15 och 20 grader för de allra flesta håll i landet, lite lägre i fjällen. Och vindarna nord eller nordosten kommer att öka senare på dagen i Östersjöområdet och i kustområdena närmast Östersjön. Och med det sätter vi punkt för en rapport idag och kväll. Ettan. Miljöpartiledningen överkörd första dagen på kongressen.
Är det en katastrof att man tar in den och inte kan hantera det på ett vettigt sätt? Efter SVTs avslöjanden om den svenska sopimporten, nu kommer kritik från många håll. Och ny dom skärper straffen för sexbrott mot barn på nätet. Välkomna till Rapport, men vi börjar med att berätta att flera personer befaras ha omkommit i samband med att en bil sent i eftermiddags exploderade i en rondell i Torslanda i Göteborg. Enligt SOS Alarms första rapport kan det röra sig om en explosion alltså. Vi hoppas få kontakt med våra utsända på platsen lite senare i sändningen och därmed få mer information om vad som har hänt. Här ser vi bilder från avspärrningarna. Så länge så går vi vidare och berättar att, ska vi se här. Vi väntar alltså på den rapporten, men så länge så går vi vidare och berättar om Miljöpartiets kongress där partistyrelsen redan första dagen fick backa i en kontroversiell fråga idag. Frågan gäller Vattenfalls brunkolsverksamhet i Tyskland och efter ett hotande uppror mot ledningens vilja så fick man ge sig. Ja, vintern har onekligen flytt sin kos. Det var högsommarvärme i Örebro då Miljöpartiet idag inledde sin första kongress som regeringsparti. Ja, men hej, Jan Björklund. Om jag vet var din kärnkraft har tagit vägen. Det här ska vara en grön kongress, men mycket av fokuset har istället hamnat på någonting som är brunt. Och då talar vi såklart om de här, de från valrörelsen så kända kolbitarna. Och striden handlar om ifall Vattenfalls brunkolsverksamhet i Tyskland ska få säljas eller ifall kolbitarna ska stanna i marken. Så om man säljer det kommer ju någon annan släppa ut lika mycket koldioxid som Vattenfall släpper ut idag. Så det är ju ingen klimatvinst alls. Vattenfalls kolkraftverksamhet i Tyskland släpper alltså ut mer koldioxid än hela Sveriges utsläpp tillsammans. Och här kan ju regeringen och riksdagen göra en jättestor skillnad för klimatet. Många av ombuden stödde en motion som vill stoppa en försäljning. Så långt vill inte partistyrelsen gå, men man fick ge sig. På ett stängt utskottsmöte tog man fram en kompromiss och Miljöpartiet ska nu arbeta för att Vattenfall behåller och avvecklar brunkolet. Motionen fick stort stöd och det gjordes också en gemensam förbättring i formuleringen. Så att kongressen uttrycker en tydlig vision om att brunkolet behöver fasas ut av klimatskäl. Men innebär det här att man har lyckats stoppa tillbaka brunkolet i marken? Det är ju en lång resa kvar för att uppnå visionen om att brunkolet ska stanna kvar i marken. Kanske hoppas Miljöpartiet på islossning för det har varit motigt sedan valet. Både i opinionen och med kritik utifrån och inifrån. Nu siktar man inte längre på att bli Sveriges tredje största parti. Istället säger man att man vill ha ett tvåsiffrigt stöd i opinionen. Innebär det att den tidigare målsättningen om att vara tredje största parti är borta? Ja, men jag tror att vi gjorde ett misstag i förra valet att vi fokuserade lite för mycket på andra istället för att fokusera på oss själva. Jag tror att väljarna förväntar sig att partierna ska säga vad de vill och vad de vill åstadkomma. Vad tror kolbiten själv skulle säga om den här debatten? Jag tror att kolbiten skulle vara väldigt glad för att fortsätta vara i centrum. Mats Knutsson finns med oss. Ja, Mats, vad innebär beslutet då att Vattenfall ska behålla den tyska kolkraften? Ja, det är naturligtvis ett bakslag för partiledningen som ju inför en överväldigande majoritet tvingades kompromissa i den här frågan. Och den avgörande formuleringen det är ju att Vattenfall ska behålla kolkraften i Tyskland. Nu säger man då från partiledningens sida att man, när man tonar ner det här, att det här är något som ska ske på sikt, en avveckling. Det ska ske successivt, men i själva verket kan det här komma i skarpt läge mycket snabbt för Vattenfall planerar ju att sälja den tyska brunkolsverksamheten. Och det gör att regeringen kan få den här frågan på sitt bord inom ett år. Och då är det upplagt för politisk strid. Ja, vad innebär det här beslutet för samarbetet med Socialdemokraterna i regeringen just? Ja, nu hamnar ju de två regeringspartierna, Socialdemokraterna och Miljöpartiet, på helt olika sidor i den här frågan. Socialdemokraterna är öppna för en försäljning. Det skulle ge klir i statskassan.
Man ser också en avvecklingsprocess som en utdragen och mycket dyr och dessutom en osäker process. För man vet i slutändan inte vad tyska myndigheter kommer att säga. Så att därför vill man hellre sälja, medan nu Miljöpartiet gör en helt motsatt bedömning. Mm. Men kommer Miljöpartiets förslag att kunna genomföras överhuvudtaget? Det är väl högst tveksamt, för att om man nu mot förmodan då skulle lyckas brotta ner Socialdemokraterna i den här frågan, då måste man gå till riksdagen och ändra ägardirektiven för Vattenfall av allt att döma. Och i riksdagen har man inte egen majoritet, utan det är Alliansen och Sverigedemokraterna som är majoriteten, och det är mycket osäkert om de skulle gå med på att ändra ägardirektiven till Vattenfall för att möjliggöra en försäljning av kolkraften i Tyskland. Mm. Tack så mycket, Mats, med oss alltså ifrån kongressen. SVTs granskning av de sopor som importeras för att brännas i kraftvärmeverk runt om i landet har väckt starka reaktioner. Även i Norge så väcks protester mot att Sverige bränner deras sopor. Importerat avfall har visat sig vara radioaktivt när det kommer till Sverige. Aska från utländskt avfall läcker tungmetaller och företag släpper ut cancerframkallande dioxiner när de eldar importsopor. SVT har avslöjat konsekvenserna av att svenska värmeverk importerar sopor, bland annat från Norge. Det är tråkigt, det är klimat- och miljönegativt. Hela detta systemet med export av hushållsavfall från Norge till Sverige. Det är en miljökatastrof. Han företräder flera norska värmeverk och menar att den billiga förbränningen i Sverige påverkar miljön i Norge. Konsekvensen blir att det går ut över materialåtervinningen. Materialåtervinningen sjunker. Det är billigare att bränna i Sverige än att återvinna i Norge. Jag kan inte se att sett ifrån ett större perspektiv så finns det ingenting i detta som är problematiskt. SVT har kunnat avslöja innehållet i de utländska soporna. I Halmstad upptäcktes miljöfarligt elektroniskt skrot i det som skulle eldas. Det är en katastrof att man tar in den, man inte kan hantera det på ett vettigt sätt. Och sen kan man de tillsynsmyndigheter som ska se till detta då, att inte de åtgärdar detta, det är ju ännu värre egentligen. I Lidköping har 150 000 ton miljöfarlig aska från värmeverkets förbränning av bland annat utländska sopor dumpats på en soptipp för icke-farligt avfall. SVTs provtagning visade att askan läcker tungmetaller. Och precis intill ligger flera bostadshus. Ja, en blir ju förvånad över det. En tror ju inte. En vill ju inte tro att det är så. Varför inte det? Nej, men det är ju miljöfarligt och för människor med. Jag är lite besviken att man inte har varit medveten om de riskerna. Jag trodde att Lidköping hade koll på sånt. I Köping visade sig att Nordkalks fabrik under flera år eldat ett avfallsbränsle från Nederländerna, trots att de visste att det släppte ut cancerframkallande dioxiner. Dokument vi hittade visar att utsläppen varit 43 gånger över gränsvärdet. Ja, det är ju fruktansvärt. Man tänker ju på sin hälsa, både för djur och barn och alla. Ja, det är inte speciellt roligt. Det är inte att höra sånt. Mm. Du kommer här med dina två små killar. Vad tänker du för dem? Ja, det är ännu mindre roligt då, när man har små barn. Sökandet efter 17-åriga Lisa Holm som försvann från ett café i Kinnekulle i söndags är nu inne på sitt femte dygn. Hon är också efterlyst nu via Interpol. Polisen jobbar med att kartlägga alla som besökt kaféet under helgen och att undersöka tips om ödehus, jordkällare och brunnar i området. Och i förmiddags så gjordes ytterligare ett nytt fynd, men vad det är vill polisen inte berätta. Vi vill inte röja vad det är vi hittar, och det kan ju vara så här att vi har någon som lyssnar på oss där ute, och det är klart att vi pratar vitt och brett om vad vi hittar och var vi är någonstans, så det är klart, och då kanske man har möjlighet att sopa undan andra saker som man då kanske har missat på vägen. Jag menar, det gick bra att röja det med handsken och mobilskalen och mobildelarna. Det funkar ju. Ja, men det var nog mer en olycksfall i arbetet att det kom ut så att säga.
En dom från Högsta domstolen idag slår fast att den som förmår ett barn att genomföra sexuella handlingar på sig själv på internet kan dömas för sexuellt övergrepp mot barn. Domen innebär att gärningsmän nu kan dömas till strängare straff. Polis och åklagare kallar det för virtuella våldtäkter när barn tvingas att utföra sexuella handlingar på sig själva framför en webbkamera eller via Skype. Men domstolarna har tolkat lagen olika när övergreppen sker på distans och oftast har gärningsmännen dömts för mindre grova brott istället för sexuellt övergrepp mot barn. Men nu har Högsta domstolen prövat ett fall där en 20-årig man efter timmar av övertalning och hot förmådde en 12-årig flicka att onanera framför honom via Skype. Hovrätten dömde mannen för utnyttjande av barn för sexuell posering, men HD slår fast att den här typen av gärning ska betraktas som sexuellt övergrepp mot barn. Det innebär att man kan döma till något strängare straff för den här typen av sexualbrott mot barn. Så man kan säga att domen innebär att det straffrättsliga skyddet för barn mot att utsättas för den här typen av sexualbrott faktiskt har stärkts. Om ett brott bedöms som grovt så är minimistraffet för sexuellt övergrepp mot barn 1 års fängelse, medan minimistraffet för grovt utnyttjande av barn för sexuell posering eller grovt sexuellt tvång är 6 månaders fängelse. Domen är prejudicerande och kan bland annat få betydelse inför prövningen i hovrätten av landets största nätpedofilmål, där en 29-årig man nyligen dömdes till 7 års fängelse efter brott mot 68 unga flickor. Vi ser väldigt många sådana här mål och väldigt många stora omfattande mål där det är den här typen av gärningar. Och då har det betydelse för att man ska kunna döma ut en påföljd som motsvarar gärningens allvar. Malmöpolisen anmäler nu sig själva för urkundsförfalskning. Detta efter SVTs granskning av fallet där en polisanspirant slog larm om missförhållanden och själv råkade illa ut. Under sin tid som polisaspirant anmälde Nancy Marsson sin handledare för flera brutala ingripanden. Hon har bara en månad kvar på utbildningen när hon en dag i maj förra året sitter i bilen med 2 andra aspiranter. Jag ser att det kommer en bil i väldigt hög hastighet bakom mig och jag uppmärksammar mina kollegor i bilen. I den andra bilen sitter 2 poliser. De kommer senare att anmäla Nancy för fortkörning och påstår att de mätt hennes hastighet. Våra tankar går direkt då, är det aspiranter nu då som kommer från utbildningen i Helsingborg som kör i hisklig hastighet, så vi går ut och börjar köra efter. De hävdar att de följt efter Nancy 180 km i timmen i 3 minuter i sträck i rusningstrafik. Det framstår som helt osannolikt att det skulle kunna äga rum överhuvudtaget. I förundersökningen finns flera tveksamheter. Det gäller inte minst den här promemorian där polismannen först beskriver biljakten. När samma PM dyker upp i tingsrätten har det tillkommit en rad. Att ändra i ett befintligt PM är olagligt och betraktas som urkundsförfalskning. Vi visar dokumenten för polismästare Stefan Sintéus. Får man göra så? Det är som man... När menar ni att det har lagts till? Du ser ju att det är samma dokumentiv. Jag ser det. Jag ser det. Och så är det andra uppgifter. Det är alltså inte identiskt. Naturligtvis så ändrar man inte på detta viset. Efter intervjun går polismästaren själv och gör en anmälan om urkundsförfalskning mot den egna myndigheten. Men du ser det som allvarligt? Absolut. Absolut, det är en trovärdighetsfråga. I tingsrätten går man helt på den andra polisens vittnesmål och Nancy döms för fortkörning. Nu väntar hon på att få prövningstillstånd i hovrätten. Det här målet, det handlar inte om en hastighetsöverträdelse utan det finns en bakomliggande orsak. Jag tror att man hittade någonting att haka sig upp på. Man har velat bli av med henne från aspirantutbildningen. Och då har man gjort en efterhandskonstruktion. Det är det intrycket som den här utredningen ger. Svensk polis har försökt rekrytera en civil hacker för att genomföra ett olagligt dataintrång på Facebook. Där avslöjar SVT Nyheter Västerbotten idag. Jag trodde det var ett skämt, men det visade sig att det inte var ett skämt och att det var allvar.
När datahackern Hardstyle Johnson kontaktades av en bekant inom polisen fick han en ovanlig förfrågan. Han försågs med namn och bild på en person vars Facebook-sida skulle hackas. Polismannens önskan var att komma över konversationer knutna till personens Facebook-konto. Om polisen verkligen är allvarlig med att använda privatpersoner till att utföra hackerattacker så är inte det okej. Utan enligt mig så har samhället rätt och allmänheten får reda på vad polisen håller på med. I de fall där polisen vill ha tillgång till konversationer på Facebook så går den formella vägen via Irland där Facebook har sitt internationella huvudkontor. Irländska polisen kan då ordna fram uppgifterna och överlämna dem till svenska myndigheter. Men den processen är både tidskrävande och svår. Om man liksom ser till vad som har hänt så verkar det ju lite grann vara frågan om att den här polismannen då kan ha förmått någon att begå ett brott. Och det är ju inte, det är ju straffbart. Det kan alltså vara så att polisens metoder i det här fallet är olagliga. Och vi ville veta om den polisman som skickat förfrågningen arbetat på eget bevåg eller om metoden används i tyst samförstånd med polisledningen. Därför lät vi ringa upp polisen som föreslagit dataintrånget och spelade i hemlighet in samtalet. Jag kan göra det, alltså, det är inte så att någon kollega eller så att det typ ska försöka sätta dit mig så. Nej. Så det är helt... Du bara sa att du kunde, jag vet inte vad. Jo, jag kan, men alltså, det är helt lugnt för dig och dina kollegor. Vad är det? Det är lugnt för dig och dina kollegor att jag gör det här. Nej, alltså, det är ingenting sant, Danny. Ingenting sant. Gör ingenting sant. När Hardstyle uttrycker oro över att bryta mot lagen får polismannen kalla fötter. Men han försäkrar också att Hardstyle inte skulle straffas ifall han gick med på dataintrånget. Och nu har vi med oss våra utsända i Göteborg där en bilexplosion alltså har krävt flera liv. Vår reporter Christian Risenfors finns på plats. Christian, om du hör mig så vill jag fråga dig, vad vet vi så här långt? Vi vet egentligen inte så mycket. Det vi vet är att vid 17:30 sent i eftermiddag så exploderade en bil av oklar anledning ute på Hisingen i Torslanda i Göteborg. I den här bilen så har det funnits 4 till 5 personer som har skadats allvarligt. Eventuellt har de också dött, det vet vi inte, vi kan inte bekräfta det än. Det ska bland annat vara ett spädbarn som ska finnas, en av dem som var i den här bilen. Mm. Och nu står vi vid en av många avspärringar här ute på i Torslanda. Vi står uppe vid Volvo och... Polisen här kan inte heller säga så mycket, utan vi får vänta och se vad som händer helt enkelt. Mm. Finns det tecken på att det här är en bilolycka alltså? Alltså det vi vet är att det är bara en bil som är inblandad. Så att vad som har föranlett den här explosionen, det vet vi inte. Det vi vet är att det hördes en kraftig smäll i alla fall och... Många vittnen har talat om att de hör den här kraftiga smällen. Mm. Tack så mycket Christian. Vi ska höra ett ögonvittne till olyckan. Och fick se resten av en bil. Jag trodde först att den hade kört i räcket eller någonting, men det var en kraftig explosion var det. Ja, vi har problem med ljudet på det inslaget som ni hörde. Mer om det här, det blir det i våra senare sändningar. Vi lämnar detta och går vidare. Vi ska till USA där klimatskeptiker just nu håller en internationell konferens. Där ifrågasätts forskningen om stigande havsnivåer och smältande isar. Men klimatförnekarna är på defensiven efter att mäktiga företag som Google avfärdat dem som lögnare. Så nu satsar man på en ny strategi. De är inte många, men de har kol- och oljeindustrins pengar i ryggen och de har i årtionden kunnat förhala klimatpolitiska beslut. Och en av USAs mäktigaste miljöpolitiker, senatorn James Inhofe, som nu ska tala, han har sagt att klimatforskningen är en bluff.
You've called man-made warming a hoax. Do you still hold that position? Oh, yes, Because look what's happened since that time. You weren't listening to my speech. I was. Yeah, because all the indicators there that the American people have caught on, the polling shows it, and they show that they almost everyone who wants to be a part of this thing has a motive, a money motive to do it. Men att vara klimatförnekare i USA är ingen vidare affärsidé längre. För mäktiga företag som Google, som värnar om sin gröna profil, har nyligen lämnat konservativa tankesmedjor som därmed tappar viktiga bidragsgivare. Så nu säger man sig stå på klimatvetenskapens sida, men har istället nya invändningar. Yes, of course there are human influences on the climate. The question is, are the human influences enough to recognize and enough to distinguish from natural variability? That's a form of old style witchcraft to claim that we can pass legislation that'll impact the future. Klimatopinionen i USA svängde efter orkanen Sandy. Idag anser över hälften av alla amerikaner att människan rubbar klimatet, och även republikaner anser att åtgärder behövs. But they quickly move to, oh, but it'll hurt the economy, or, you know, don't believe this. It's all about the UN taking over a one world government. I midsommar kommer påve Franciscus i ett sällsynt påvligt brev att uppmana världens katoliker att strida mot klimatförändringarna. Något som skapat stor uppståndelse här i USA bland klimatförnekare. If the Pope makes a pronouncement on the science of global warming, Catholics around the world will pay no attention whatsoever. He is only allowed to make pronouncements to us on matters of faith or of morality. He is not allowed to make statements on matters of science. Och Vatikanens svar på kritiken är att påven i grunden är naturvetenskaplig forskare. June is the encyclical. July is the release of the EPA Clean Power Plan. September the Pope comes here, and then December is Paris. And this next 6 months is actually the most significant time in American climate policy and global policy for a long time. Den före detta IMF-chefen Dominique Strauss-Kahn friades idag från anklagelserna om koppleri. Han har stått åtalad för att ha förmedlat och deltagit i ett antal sexfester. Den före detta IMF-chefen stod på toppen av sin karriär och väntades bli nästa franske president när en städerska på ett hotell i New York anklagade honom för sexuella övergrepp. Efter det följde ytterligare polisanmälningar och vittnesmål om sexuella övergrepp. Spaniens store författare Cervantes har fått ett nytt sista vilorum 399 år efter sin död. Detta efter att hans stoft varit på villovägar under en tid. I januari så återfann man hans kvarlevor, och nu har de flyttats till ett kloster i Madrid där en ceremoni kunde hållas igår. Cervantes skrev klassikern Don Quixote. Nu vädret, och det blir varierat i norr och varmt i söder, Per. Ja, vi har ytterligare en högsommarvarm dag i framförallt östra Götaland imorgon. Idag så har det varit högsommarvarm på många håll i Götaland och Svealand, det övervägande klara vädret, svalare och mer moln i norr. Och det har varit riktigt varmt idag. Årets hittills högsta temperatur, preliminärt 27,7 grader som högst. Och just i östra Småland så lär det vara som varmast även i morgon. Samtidigt som det är lite svalare luft som sakta är på väg söderut över Norrland. Fram på dagen så finns de i gränstrakterna, då Svealand, Norrland, och aktiveras med en del skurar, framförallt moln, mitt på dagen. Och norr om det är då svalare, med rätt soligt, växlande molnighet. Och i stort sett bara i Lapplandsfjällen då byar av regn eller blötsnö. Och söder därom då en högsommarvarm dag med 27-28 grader i öster. I väster till början soligt, men sen tätnande moln, ett regn på gång in västerifrån. Och lyfter vi blicken så ser vi att värmen finns över de östra delarna av Europa och även en del värmeåskväder här. Samtidigt då som det är svalare luft som trycker på västerifrån. Och regnet passerar under inledningen av söndagsdygnet ganska snabbt över södra Sverige, följt av minskad molnighet och en västvind som friskar i, och som synes nu betydligt lägre dagstemperatur. Samtidigt då som regnet under natten mot söndag också drar sig vidare norrut över landet, och efterhand i alla fall i Jämtland och Härjedalen så lär det vara med inslag av blötsnö. Lisbeth.
Tack för det, Per. 23.25 är vi tillbaka och klockan 21 så ser ni Aktuellt. Nu blir det regionala nyheter. Vi önskar en trevlig kväll.